Abborrar, de kan finnas i enorma sjöar. Men de kan också finnas i små, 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 små pölar. Och det är dem som vi ska fiska i nu. Jag har fan puls alltså. Skitstora abborre! Oj, hela! Borreskrat. Ja, det är borre. Vi har hittat guldgölen här, guldhålan. Och jag står ju här och har två saker med mig. Det är ju ett öskar och det är ju ett spö. Som ni vet så har jag hittat en liten båt, en liten göl här som vi ska fiska i nu. Och ja, vem vet? Vi kanske inte ens kommer ut, vi får se. Det kan vara sump, och Edvin och sump, det vet vi hur det går. Stopp! Hjälp för fan! Sa du sump, August? Det har väl aldrig jag haft problem med sump. Det är, jag kan ju alltid hålla mig på benen när det gäller sump. Alltså Tobbe, är du rolig eller har du bara skor med dig? Jag ser på August och dig Edvin att ni har ju stövlar. Så då undrar jag, varför har ingen sagt till mig tidigare att man måste ha stövlar här? Men titta här, redan nu. Vad är det vi ser på marken här? Som vanligt, gris. Grisbök, det är grisspaning. Håller grisarna till runt gölen, då är grisar också i gölen. Jag kommer ju aldrig komma ut i den här båten utan bli blöt av mina fötter, August. Alltså jag skyller detta på dig. Och som straff nu, August, ska han få ösa båten själv? För jag kan säga, här blir du ösa hela natten lång. Jag fyller faktiskt år idag, jag tycker Edvin får göra det, eller du? Gå ut nu, August! Jag har en bra idé här. Nej, det titta, det går! Din väska då? Ja, men den får ni ta! Jag puttar. Tobbe, jag hjälper dig att trilla i. Jaha. Och jag önskar mig i present när jag fyller år att du öser båten, Tobbe. Varsågod. Ja, Edvin har faktiskt köpt en överraskning till August. Men eftersom han inte vill ha någonting annat än att jag öste båten så... Ja, vi får slänga den då. Öka nu då, Tobbe. Vi har inte tid att stå här på den här bryggan i August hela dagen. Du får ösa på lite. Kom igen. 3 timmar senare i alla fall båten tom med vatten. Men vi sitter fast istället i sumpen. Okej, Tobbe. Var så lätt du kan nu. Tryck, Edvin. Det är August som har blivit så tung nu när han har fyllt 1 år äldre. Så kan han inte ens åka båt längre. Det är ju inte jättestor göl det här. Men vi har hört att det ska finnas riktiga grisabborrar. Och det gör det extra spännande att åka ut hit. Så Edvin, bara ro ut lite till och sen så tror jag att vi börjar här. Ryktena går ju att det går enorma skogskemikasebusar här. Och ryktena, vem är det? Ah, man har väl smugit ner något bete här innan kanske, så det kan finnas lite kamikaze-abborrar här och lite annat bös. AB har kommit med nytt bete som heter Pulse Realistic Flash. Och det är bra när det är så här lite sensommar, början av hösten. Det flashar mycket och gör mycket rörelse. Och då kommer abborrarna bara sluka det. Och det är första gången som jag testar det här betet. Och jag är spänd för det ser helt grymt ut. Jag tror det går bara smatter upp båda efter båda. Och jag är ännu mer spänd. Det är därför jag redan sitter ner på mitt spö. Jag behöver inte ens sätta på den liksom för den ska vara där. Den bara är var där från början. Jag har aldrig fiskat med den. Nu tar vi första kasten i den här lilla häftiga skogsgölen. Är du redo, August? Ja, jag är taggad. Nu kör vi. Nu är man ju spänd här om det bara smackar till i grejen. Eller om det är stendött här och August bara lurat med oss. Jag tror han har lurat. Jag har fan puls alltså. För puls? Jag har realistic puls, har jag. Oh, jag har en. Nej. Jo. Fina abborre. Andra kastet. Och nu tar jag puls. Är den stor? Har vi hov med oss? Ja. Nej, jag har ingen hov. Ja, den är stor. En gädda. High five. Nej, jag skojar bara. Elak du är, August. Först så säger du inte åt mig att ta stövlar. Så high five du. Jag får en liten gädda. Får vi skynda oss här? Jag vill ha borre. Och han har ju smackat i den där spinkskeden där. Var det inte ens tång? Nej. Den här gölen är ganska mörk. Och då så får de så här häftig färg. Så får vi en abborre här så tror jag den kommer att vara mörk som satan själv. I hans själ. Ja, men det känns ändå bra att det högg någonting ganska tidigt så här andra kastet. Det ger oss lite mojo. Och jag tror inte, lite erfarenhet talar jag, men jag tror inte det är många abborre här. Utan när det väl smäller så smäller det antingen en gädda eller en grisabborre. Det här betet finns i olika storlekar. Det här var den lilla som jag fick gäddan på. Men jag tänker så här att jag vill ha en riktig grisabborre. Så du byter till en storlek större. För August och Edvin fortsätta fiska småborrar med den där lilla saken. Vi får se om det stämmer för Tobbe och köra lite större bete. Jag tror inte det är fel. Det är som sagt stora abborrar här. Vi får helt enkelt prova! Nej! Aj! Nej! Slå till mig med spöfan! Jag hade ett jävla hugg! Fy fan, vilket abborrhugg! Du vet, jag kände abborrhuggen i min sida. Det där hugget var helt sjukt! Men alltså, det var... Nej! Vad arg jag blir. Borreskrap. Ja, det är borre. Det är borre. Nu är det bara min tur att få ett hugg med. Tobbe, en jädda, August, en tappad megaborre. Nu ska jag också få en. Ska vi ta... Oh! Efter det, ja, du är så väl efter. Ja, pimpla för fan, släpp i.
Såg du den? Nej. Nej, du kan ha varit gädda. Du vet ju att det var borre. Men jag sa att jag skulle fånga en stor abborre. Så klart att det var en abborre. Oh, ja, du fick den! Jag fick den! Det var ju gädda! Nej! Det är bara ekar och hela jorden tappar en gädda. Tror väl bonden som bor 500 meter, en kilometer upp där, att någon som håller på att dö här. Han skriker nej. Det var ju fiske. Oh. Är det borre? Det kan vara borre. Nej, det är en gädda. Nej, August. Du säger att vi här har hittat en jättebra abborrgöl här. Det får bara 40 cm abborre. Jag tror du behöver några glasögon. Det är inga 40 cm abborre. Du får det 40 cm gäddor. Som sagt så fyller August år idag. Och jag och Edmund har köpt ett paket av honom. Men jag funderar på om man inte ska få det. Men gäddor får vi. Och det var ju inte kul. Eller ja, det är kul med. Men det var inte det vi åkte hit för. Jag skulle vi haft mängd fiske på gädda så vore det här betet ett perfekt förstahandsval. På den här lite större modellen så har de satt en liten trekrok här under jämfört med den mindre. Och det är perfekt om man ska fånga abborre som är lite skygga. Har de tänkt till när de designar betet? Oh! Vilket hugg! Men det är ingen borre det heller. Det är ju himla cool ythugg. Jag vevar den riktigt snabbt och sen så bara droppar jag dem och då bara kom igen och köttar sönder. Har du den? Ja, det var en blog. Och en riktigt genomtänkt sak med de här är att de har ingen paddel. Så när det kommer gäddor och hugger så här så kan man ibland när man kör med jiggar bryta dem av skätten. Men det här går inte för den har metallvajer genom hela betet som håller kvar den här skeden. Så det är bara att köta på både gädda och borre om de nu borrarna vill hugga någon gång. För August har lurat oss. Ja. Som vanligt, Du skulle ropa att du har hugg och grejer, men det är fake. Ja, det är bara skoj, vet du. Jag ville bara vara på hemmaplan, liksom. Jävlar, vilket hugg! Nej, det var det inte. Jävlar, vilket hugg jag hade! Jag kan konstatera att de har blivit pilliga nu på kvällen här. Ljuset går ner, det är lite fin rosa himmel här och jag hade ett hugg. Och jag har haft många hugg idag. Men de har liksom inte tagit rejält i min av någon anledning. Idag så har de bara munnen så här lite öppen bara. Så de bara får in spinnabladet så de vill inte ta liksom. Exakt det här spöet, Spike Pro från Abö, har jag fått min största svenska abborre på 2,4. Men det som jag gillar med det här spöet, det är väldigt känsligt topp, så du känner varenda litet pill. Så killar, förutom att jag kommer känna varenda litet pill i det här Spike Pro spöet, 5-21 gram, så är det här sista rycket nu. Nu måste du ta stor innan det blir mörkt. Nog för att man blir utlurad i en liten skogsöl och inte får en enda abborre. Det är inte okej, men i och med att det är Augusts födelsedag, han får sin present i alla fall. Man måste ändå vara snäll. Han fyller jämnt och allt. Ja. Där! Är det borre? Kan vara. Nej. Skojar du med mig? Jag skojar inte. Det blir att lägga ihop. Ja, det går upp. Han håller ändå inte låt. Men ja, nu är det nästan så jag tar tillbaka det jag sa faktiskt. Ska du ha present eller inte? Jag ska ha present. Det här är ju abborrgädda typ. Alltså ja, perch bro. Jag tror att han har åkt hit utan linser och glasögon och trott att alla som är gädda har varit abborren. De är ju 40-plussare. Ja, jo, de är ju 40-plussare. Ja, ska man ha mycket gäddor, då är ju det här gäddräpan nummer ett. För vi har ju fått, jag vet inte hur många gäddor. Men nu är man ju redigt sugen på att få en fin present här när man fyller 30 och inte rutten haj. Men det kanske är rutten haj, det vet inte du. August, nu får du blunda. Håll fram händerna. Ta emot. Nej men, får jag titta eller? Jag tittar nu. Nej men. Ooh. Måste ju vara något grisigt här ju. Spännande. Ja men. Tack grabbar, det var ju något snällt faktiskt. Ja, även det kan ju inte vara elak hela tiden. Nej, mot August. Ni är snälla och ja. Det ser ut som jag har lite närgång mot er nu. Det var jag faktiskt, vi kramades. Nej, tack som fan alltså. Ja, det var fint. Hittills så verkar det ju bara finnas abborre i stora vattendrag. Vi har fått lite skrap på de här betena, men än är vi inte helt övertygade. Så vi är här nu igen tidigt på morgonen och ska testa göl nummer 2 rakt in i den här täta granskogen. Ska vi se om det är där som abborrarna lever och frodas. Ja, det var ju faktiskt en här grisbök vid den andra gölen. Hittar vi inte det här och kanske grisarna är i gölen istället. Och att vi får upp dem. Det är det vi hoppas på. Nu Tobbe, nu tar jag mitt pick och pack här. Så kör vi lite vandring inom skogen. Härligt med morgonpromenad ju. Kanske hitta lite kantarella här va? Det ser ju faktiskt hett ut med näckrosor och gräs och skit här med. Jag tog ju då med vadare så jag tänker att här ser det ju asett ut här. Så jag börjar fiska här, Edvin. Jag tänkte gå ner i sumpen så jag tog ju bara stövlar. Som vanligt. Du är ju sumpmästare. Första kastet för dagen.
Hoppas vi kan få någonting. Men du, det var inte lite näckablad här. Så jag tycker det är dags att få en, Erin. Tycker också det är dags. Oh, fisk! Nej, nej! Det hade ju en för tusiken! Erin, du kan ju tappa dem som alltid. Ända vid ytan hade jag den. Nu, är den på! Jag har den! Tommy, den borre! Den borre! Den borre! Nej, nej, nej! Vad de på med? Jag har haft två nu, men den första var lite större. Den sista här var rätt lite, men det var en borre i alla fall. Oh, nu har jag igen! Det är stim! Ja då. Men Tobbe, det är lite kul för du har fått... Hur många fiskar har inte du fått? Så vi började med det här fisket. Massa gäddor. Det här är min första fisk. Kolla vilket stort segel var på den här lilla randiga seglarkrigan som levde i den här lilla gölen här. Den här gölen kanske har mer potential för abborre. Nu vet vi att det inte är någon myt längre. Det finns abborrar i små, små, små pölar. Häftigt alltså. Det är inte mer än en halv meter gött. Då är det bara att beta sig av hela gölen runt om här och hoppas man hittar stimmet med de lite större krigarna som åker runt där. Oh, Tobbe! Jo, fisk! Vad är det här? En gädda! En världens minsta gädda fick jag! Alltså, de är inte stor. Det är typ nytt PB tror jag på minigädda. Jag har inte fått många såna här små gäddor och den tog hårt, kolla. Här kommer spinnskeden ut. Jag trodde faktiskt det var en abborre för den var så liten. Så tänkte jag såhär drrrr. I spöet blev lite småryckt. Tänkte det här är en abborre. Men nej. Och fin. De får sånt där fint mönster när de är så här små. Så här lite randiga från magen uppåt. Nu får han åka hem igen och bli en stor till nästa gång. Hej då. Kolla vad söt. Tobbe fisk igen. Vad fan, två kast i rad. Vad är det här för göl? Kan man stor abborre? Åh, en fin abborre! Vad är hela? Ja, men du skojar inte, Tobbe. Det är en fin borre. Oj, ni släpper inte. Men skit alltså, det var första kastet efter jag fick gädda. Har ni sett någon större ryggfena än det här? Det här var det största jag sett. Kolla seglet. Sjukt. Det är typ lika hög som kroppen liksom. Men du, vilken upplevelse. Det här är ju en bra göl. Förra gölen så körde jag med en naturtrogen färg och du körde med den där. Och jag fick ju klart bäst med den här. Gölen verkar vilja ha din skrikiga färg istället. Lite mörkare vatten här, så det kanske är den här som de vill ha, lite chartreuse och sådär. Jag får bita till den också. Och vad som är så sjukt bra med betet är att alltså, jag kastar igenom tjocka sådana här nekrosklungor. Den fastnar inte här. Den bara glider så här, som värsta vassdraget. Ja, men stå mitt ute i gölen och gör det! Vad gör man inte för att rädda betet? Vi har bara den här färgen kvar. Betet är 10 cm under vattnet. Oh! Ja, jag fick upp den. Ja. Nu ska jag stå här ute och fiska, Edvin. Helvete! Ja, jag åkte ner i ett hål. Det var asbra botten och sen kom jag... Fan, Tobbe! Edvin, jag kommer till din undsättning här när du trillat i som vanligt. Det här man inte kunnat tro någonting annat när vi går så här i sumpen. Vad gör du, Edvin? Det är inte kul längre här, för det är... Han kommer säkert tro att jag håller på med det här med flit, men alltså gör inte det. Alltså det är inte kul. Men åk i då, stövel, det spelar ingen roll. Jag måste ändå tvätta på insidan som vanligt. Men på riktigt, här ser du, det är 5 cm djupt. Jag trodde jag kunde ta i alla fall ett litet steg ut där. Ställa mig och kasta. Och det gjorde jag, gick hur bra som helst. Så bara flyttade foten lite, så bara försvann jag. Ja, vi kan testa då och se om du ljuger eller inte, Edvin. Nu ska jag gå ut med mina vadar då. Gå där får vi se. Tänkte du stå här typ? Ja, exakt. Där. Ja, och så flyttar högerfoten bara lite ut bara. Så här. Och sen bara... Nej men alltså... Där! Exakt där! Där! Ser du? Ja, man ser ju inte där. Gölfisk är kul, men det här är typ baksidan av det. Kändes som att jag gjorde ett smart val idag att ta OG vardagsstövlar. Hoppas det är värt det. Att det kommer en riktigt stor belöningsabborre snart. Vi har en superrolig nyhet att dela med oss av. Vi har tagit fram en kanal gratis julkalender packad med grymma grejer utvalda av oss. I en av dem kommer en guldbiljett ligga där du och en vän får fiska med Team Galant en hel dag och spela in en film. Kalendern går att förboka redan nu. Länk hittar ni i beskrivningen. Fortsätter vi promenaden runt. Vi hoppas att Edvin inte hittar något till sumphål. Andra sidan nu. Ska se om det finns någon fisk här. Jag kan säga det ser ju hett ut här. Bara kasta in här bland näckrosorna. Jag får visa vad skåpet ska ta då och dra lite abborre igen här. Åh, oh, jävlar vilket upp! Oh. Alltså, det här är ingen borre. Det är ganska skaplig. Det var en sån här pytteliten pöl ändå. Ja. Och Edvin sa någonting. Han bara, har ni fått den här en gång innan? Du, jag känner igen den där så mycket kan jag säga. Hur var det samma storlek när ni fick den? Ja, det var det. August fick den där gäddan en gång. Men jag fortsätter på gäddspåret. De där abborrarna vill inte riktigt hugga på mina beten. Men vi släpper i den här, sen tar vi några kast till och sen så tar vi byte göl igen.
Nu har vi fiskat av runt hela gölen här och vi vet att det ligger en till göl precis i närheten där, bara lite över skogen, så vi tar och går till den. Se om det är bättre lycka där. Det var ändå mycket aktivitet här, men vem vet, kanske ett guldvatten. Får vi se om göl nummer 3 kan leverera någonting kul här, första kastet. Stoppel! Hjälp, vad fan! Vad fan, Edvin? Jag bara försvann! Alltså! Du var bottenlöst! Nu är jag blöt på riktigt, jag åkte i sjön. Jag inte ens bara... Jag fiskar. Nu åkte jag inte ner till knät, nu åkte jag ner hit alltså. Jag trodde jag skulle dö, jag fick så här panikrop efter Tobbe. Tur du stod bredvid mig alltså, jag hade inte kommit upp själv där. Vi får sluta fiska sån här sumpgölar, Edvin, det är med livet som insats för dig. Jag har typ insett nu att jag klarar inte av skiten alltså. Jag vet inte ens vad mitt spö. Åkte det i sumpen eller? Vad fan? Seriöst? Det är en liten ö där ute. Ska se om jag kan komma ut på den ön. För då ser det hett ut. Oj, oj, oj. Titta vad snyggt här. Det ser ashett ut där jag är. Men inte någonting. Vi får sjunka ner. Hallå. Jäklar vad djupt du sitter. Ja, ja. Ta tag i mitt spö. Förlängda armen. Nej, det går inte. Men hur fan ska vi göra då? Ta på den riktiga handen då. Ja. Vänta, du kan inte slita i mig. Så, akta så att du trillar i när du går bakåt. Tyvärr man inte själv. Det kan vara riktigt farligt. Oh, jag hade den! Bara kände hur det suttit till i betet, så blir det en virvel. Oh, jag har! Abborre! Asvart! Oh, vilken häftig abborre! Tänk att få en sån här, men en stor en. Ser du fenan, Edvin? Den är så mörk, jag typ, ja, bland de mörkaste jag har sett. Men det är så, de blir ju inte så stora oftast på såna här ställen. Och de kan bli, men de kan också inte bli det. Svarta guldet i Småland. Det här var ju kul nu. Jag verkar stå jättenära land. Tobbe! Jag har den! Ja, den är alltså inte jättestor, men... Oh, vad svart! Den här är ännu svartare! Kolla, den blir bara mörkare och mörkare här i den här gölen. Vad häftig den är! Den har knappt röda fenor. Den är bara mörk, hela abborren. Det här var verkligen häftigt. Tänk om vi skulle få en stor sån här, Tobbe. Det hade varit drömmen. Ja, det hade varit drömmen alltså. Vi går tillbaka. Nu får jag tänka oss blå. Nu bara vandra runt och bara fortsätta. Jävla Tobbe! Skitstora abborre! Vad i hela? Alltså den är hög, hårdare än en gädda. Jag måste ta den. Åh jävla vilken stor! Oh, jag fick upp den! Är den så stor? Ja, den är stor! 1000% säker på att det var gädda. Ser du hur stor Tobbe i den här sumpgölan? Det är sjukt. Vad är det som hände i mitt liv? Den är skitstor. Jag har stått och kastat precis här bredvid. Längs här, ingenting. Så gick jag typ några meter hit bara. Och så kastade jag bara ut jättenära kanten. Ja, stopp! Nej, inte in bland näckabladen. Det sitter fast i näckabladen. Nej, det kom loss nu, Edvin. Den hyfsar den här, Tobbe. Om hur ska jag landa den här på den här gungflyn? Kom med här. Titta vilken fin vattenlandning här. Och vilken guldig. Vi har hittat guldgölen här, guldhålan. Titta där längst upp på huvudet var den är guldig. Den är kompakt, Edvin. Känn på den. Ja, den är stabb. Ska ta och kroka av den då. Det är inte bara borre man får på den här. Det är massa gädda också. Fungerar till både abborre och gädda. Det är smidigt när det är bara en enkelkrok på den här lite mindre. Jättelätt att kroka av. Jag har den. Bete som har spintail brukar ofta vara i metallkropp. Och då kan man inte fiska dem grunt. Men en sån här gummikropp och en sån där vaj som berättar tidigare inuti. Ska man fiska här precis jäms med land där det är typ en halv meter djupt. Sådana här gölar brukar vara jättedåligt mitt i, utan vi tar bara kasta igenom med land och bara jigga hem den sakta, och det har verkligen varit melodin. Jaha! Stor jävel såg in i helvete! Tobbe! Är det det? Ja, det är det! Det är fin jäkla abborre! Åh, oh, den är asfin! Igen! Vad är det för jävel? Åh, oh, den är större typ! Den är större, Tobbe! Upp med den! Alltså det här är som en avkropningsmatta. Det är blätt och sumpigt. Vad i hela andra stora borren? Och den är ju längre, tror jag. Och man drar ett jättelitet kast längs med kanten. Så kommer den och smäller på, alltså. Vad häftigt.
Nu kan vi konstatera att det finns stora abborre i väldigt, väldigt små vattendrag mitt ute i skogen, och det här var riktigt coolt. Vill ni vara med i Perch Pro och tävla mot mig och Dustin Kjern och alla andra, så ska ni kolla in Open Tournaments, där vinnaren, förutom att få vara med i de där tävlingarna, vinner 150 000 kronor i cash. Kolla in länken här nere. Vill ni se fler videos när vi utforskar såna här små häftiga vatten in i skogen, lämna då en like, prenumerera, så hörs vi i nästa video. Tja!